till dig min vän. Glänna visan heter denna sång. En liten elefant ligger och snarkar. Flugan flyger uppanför. Camilla Karlsson håller i en kaninskit. Sen var det ju det där med andra versen. Jag kan liksom inte minnas hur den var. Men du sa ju här för ett tag sedan att andra versen var säkert bara flams. Så det spelar ingen roll. Till skillnad från första versen som var också bara flams. Men jag kan sjunga den en gång till. I en högre tonart. Du kan också få den med text. Så vi kör! Glänna visan heter denna sången. Liten elefant ligger och snarkar. Flugan flyger uppanför. Camilla Karlsson håller i en kaninskit. Hoppas du har en fantastisk kväll. I love you. Too. Jaha, det visade sig att min söta lilla dotter Charlie kapade kameran när jag var och bytte kläder. Så att här kommer hennes lilla bidrag till dig. Camilla hållde i en kanin. Det var en liten kaninskit. Bästa du var för. Snoppen jag där. Taran flyger uppanför. Ja, det går bra. För jag... Nej, det är Camilla. I love you. Oh, my God.